Fatima Rainey, love is a wonderful thing. Och nu har vi rusat ner ifrån Skansen tvärs över gatan till en mycket typisk attraktion, Gröna Lunds berg- och dalbana. Och, ja, jag tänkte be Maja berätta lite grann om utsikten och resans gång i berg- och dalbana. Ja, vi har precis satt igång. Ja, vi är på väg upp för. Ja, vagnen går upp för. Det är lite ryckigt för mig, så tänker man på att det faktiskt är en himla fin utsikt just där. Ja, det är en väldigt fin utsikt över hela Stockholm. Man, man vill liksom inte tänka på vad som komma skall. Nej, nu är vi strax på backens krön och nu går det ut för backa lite. Och nu ner i en lång kurva och ner i en brant dalgång. Och nästa dalgång och upp i nästan höga kurva. Och här kan man må riktigt illa om det är så att man har läggning för det. Och två branta svängar och upp på nästa topp. Och nu kan man njuta av utsikten i 5 sekunder. Och här är den värsta kurvan av allihopa. Och här kan man egentligen bara sitta och skrika för att försöka behålla fattningen. Och hålla i sig så att man inte kastas ut i kurvorna. Ja, nu är vi uppe och nu åker vi ner igen och här ska det vara 4G enligt konstruktören. Så det är som att göra en looping med ett drakenplan. Och här går vi ner en djup korkskruv och kastas i den ena serpentinen efter andra och in i djuptunneln. Och nu kommer vi ut i det fria igen och här är en tvärbromsning. Och här är man nästan glad att det är över. På mitten där så är det som att det kommer aldrig ta slut. Man tror att man kommer hänga kvar där. Ja, fast man hoppas ju ändå att det, man landar en vacker dag. Och det gör man. Ja, bromsningen var ju inte dum. Nej, den är väldigt hård. Ja, distinkt. Ja. En tvärnit. Och, ja, nu är vi inne till landning. Och nu är det hela över. 5 badbollar. 5 badbollar. Tack, Maja. Tonight, tonight.